Ja. Haha, dö maskar! Rätt åt er, för att ni är så jävla äckliga. Det kommer säkert vara en massa soldater här, för de har upptäckt att jag har gjort något med deras system. F6. Det funkar. Okej. Ja. Jag tar nog den coola vägen upp. Ha? Åh nej. Det känns som jag kommer att ha sällskap. Nej. Jag sprängde min egen mina. Ja, nu dödar någon soldat i processen. Förhoppningsvis. Soldatjävlar. F6. Okej, nu jävlar måste jag vara redo på lite action alltså. Jag kan inte tro att du är något. Låt oss gå. Fan har ni ens här att göra? Nej, jag har typ ingen hälsa kvar. Satan. Kanske finns någon här. Nej, den var släckt. Där uppe där det är tänt, där har jag släckt. Här finns det ingen hälsa. Nej! Okej. Satan på dig. Du onde man. Skulle uppskatta lite mer hälsa. Jag gillar inte det här. Mm.
Där gjorde jag fel. Ja, misstag. Åh, nej, vad händer nu? Hallå! Nej, men nu händer något väldigt konstigt här. Jag tror nog Half-Life slutade svara. Det var ju inte jättebra, nu måste jag ju klippa bort det här. Nej, men vad fan, det var ju inte alls bra. Vad jobbigt det blev plötsligt. Varför gör du så där? Då var vi tillbaka i spelet i alla fall. Fast vi har ju inga kontroller så. Igen. Tjena. Never gonna make it. Jo då. You better go on without. Nej. Du klarar dig. Det är lugnt. Jag ska ta hand om dig och slicka på dina fötter så mycket du vill. Ammunition. Vilken överraskning det var. Nej, okej, inte. Nej, jag vill inte. Jag vill inte. Vad var det för något? Okej, nu jävlar. Okej. Flöj på dig. Sådär. Kom nästan förbi ändå. Om inte hade varit för att han är sånt jävla svin. Jag klarade. Jag vet dock inte om jag är på... Jaha. Allting var onödigt. Och nu räcker det att han träffar mig en gång så jag... död. Okej, nej. Sluta. Aha. Fick du din satans dummerjöns. Det var en pers. Aj. Jag vet att du kommer klara det. Följ med mig. Nej, skit i det då. Kan man hoppa ner där? Oh ja.
Åh oh, nej! Aha. Men! Vad gör du här? Freeman, I've been waiting for you. One of your scientist pals said to give you a message. You're supposed to take this old rail system up to some kind of satellite delivery rocket. I don't know where it is exactly, and the old guy was so worried about getting out of here alive, he didn't tell me. Main thing is, the military aborted the launch, so when you do find the rocket, you'll have to get up to the control room and launch it yourself. He said something about a Lambda team needing the satellite in orbit if they were ever going to clean up this mess. Oh, jävlar. Tack så mycket för den informationen, min god vän Barney. Dämme, tjena. Här var det ju vatten överallt. I have a bad feeling about this. Damn it! Här då. Men. Sådär ja. Nähä. Sådär ja. Ja, där satt den. Ja. Ja, vad fan är det här nu? Vad fan var det så lätt? Din snoriga jävel. Känns det är många som har mött sitt öde här. Oj, jag är redan framme vid raketen. Jag är härifrån. Jag är utav här. Helvete vad ni ska hålla på. Fair enough.